God morgon allihopa och välkomna till en ny video med mig, Dogge. Så nu önskar jag ändå en god morgon igen för 26:e gången, som ni vet. Och snart är klockan 8 om typ nästan 20 minuter om du tror mig. Så, ja, som du ser, fast det är lite spegeln för mig. Nu när jag filmar. Om bild från bilden och posterreden som jag kallar den för. Och skåpet där med skjortor. Jag hoppas ni har sovit gott i natt och att ni har inte somnat, eller vad, att ni inte vaknade eller somnade och vaknade flera gånger i natt. Det är rätt jobbigt. Ja, men jag får inte missa videon som kommer med mormor senare under dagen. Och så kanske några extra videor därifrån. Vi får se. Ja, men vi hörs ju i nästa video. Gilla, kommentera, prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Jag sitter nu i sängen. Gör inte så mycket. Nej. Och jag har inga byxor, så ursäkta. Förlåt om det är så något annat. Blått. Förlåt för det. Gilla, kommentera, prenumerera. Så hörs vi senare idag. Ni är bäst. Hej då!